Starry-monten här utanför huvudentrén då. Vi har en utmanare här i hur många... Det ska Robin göra ett försök här. ...kan man skriva igenom fyra däck på en minut. Så precis. Er som är intresserade lätt övertänt Robin Brutteson kan nu komma hit till Starry-monten. Det är för övrigt han som har den här Bryttesvagn. Så ska vi se om han har för frekvens på benen här. Så kan han berätta mer sen om sin nya låt Barfota. Ja, när du är redo. 5, 4, 3, 2, 1. Kör. 1, 2, 3. Bra frekvens. 4. Ja, 5, 6. Cigarrhopp. 7, 8, 9. Kommer det komma lite mjölksyra? 10. Det ser jävligt ut. 11. Kom igen då. 12. Söka. 13. Söka. 14. Kom igen. 15. 16. 17. 30 sekunder kvar. 18. 19. 20. Fortsätt. 21. 22. 23. Fortsätt. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. Rekord. 32. Ja, det är rekord. 33. Det var lite mjölksyra. 34. Stopp, stopp, stopp. Det är klart, det är klart, det är klart. Stora applåd till Robin. Han satt precis. Wow. Challenge. Däck. Hoppar utmaningen.